Både i landslagsverksamhet och klubbverksamhet så, så sysslar spelarna med basket för att de tycker att det är, är roligt, och, och vi vill undvika att i, eh, vi vill undvika i stor, så stor utsträckning som möjligt att, att eh, spelarna ska tvingas till jobbiga val, och eh, tvingas välja bort saker och ting därför att eh, saker och ting sker i samma perioder. Vi upplever att eh, ju mer landslag inkräktar på klubblagssäsongen, och ju mer klubblagssäsongen inkräktar på landslagsspel, desto svårare att göra en riktigt bra årsplanering för varje individ. Ett sådant tydligt exempel är just att Kristihimmelfärdslägret alltid har varit en en stötesten för en del spelare som vill avsluta sin klubblagssäsong med att åka på en turnering eller, eller göra någonting trevligt tillsammans med sitt klubblag. Och vi tror att det är jätteviktigt. Vi tror att det är viktigt att man får göra sådana saker, och att man då kommer in i landslagssäsongen som en, en mer nöjd spelare, en gladare spelare och en, le, en spelare som är redo att lära sig mer. I linje med det så har vi valt att senare lägga starten för våra ungdomslandslag. Med något undantag som vi måste göra av logistiska skäl så kommer landslagen att starta ungefär tre veckor senare än normalt. Det betyder att första läget för våra ungdomslandslag kommer vara efter skolslut, med starten 15 juni. Få ett tydligare break, där vi från landslagsverksamheten kan säga att vi på något sätt övertar utbildnings och utvecklingsansvaret för spelaren under sommarmånaderna. Under vårt första läge kommer i stort sett alla våra landslag att vara samlade i Södertälje 15 juni, och det blir ett uppbyggnadsläger inför NM som vi sen åker och spelar med U16 och U18-lagen. Det kommer bli ett långt läger, det finns för och nackdelar med att ha ett långt läger istället för flera korta. En fördel för oss är att det blir lättare att få en tydlig inlärning från coachernas sida och kunna på ett bättre sätt jobba igenom de saker man behöver inför sommarens EM, om man har ett längre läger, för då, då har vi mer tid på oss tillsammans, vi har inte de här breaken där vi kanske måste åka hem några dagar och sen backa bandet när vi börjar om. En stor del är att förbättra Ungdomslandslagens förutsättning att prestera och på sikt få fram seniorlandslagsspelare är att vi får bättre utvecklingsmiljöer i Sverige. Vi som landslag är egentligen bara, kan man säga, en reflektion av, av den utvecklingsmiljö som finns i de klubbar och skolor där våra spelare är till vardags. Sen har vi hand om dem cirka 35 dagar, 40 dagar per år. Och under dem så ger vi dem någonting som inte klubbarna kan erbjuda, men generellt sett kan man säga att vi kan aldrig vara bättre än utvecklingsmiljöerna på hemmaplan, alltså klubbarna och skolorna i Sverige och utomlands där våra, klubbar, där våra spelare är. En nyhet för kommande sommar är att vi inte längre kommer att ha våra framtidslandslag på ungdomssidan. Våra framtidslandslag på ungdomssidan har ju vuxit fram ur någon form av U17-koncept och sedan vidareutvecklats till en en verksamhet för spelare som vi tror har kapacitet att bli seniorlandslagsspelare, men som inte har deltagit i EM på ungdomssidan än. Framtidslandslagen på ungdomssidan har varit en väldigt bra verksamhet, vi har, den har haft sina fördelar, men om vi ser på helheten så tycker vi inte att vi har fått ut tillräckligt mycket av den i förhållande till vad det kostar och vad som krävs för att driva den. Det har blivit en del konflikter, i mellan exempelvis framtidslandslaget U17 och 3x3-verksamheten. Många av de spelarna som har ingått i våra framtidslandslag 5 5 är sådana som också 3x3-landslagsverksamheten har varit intresserade av att ha med. Då har vi hamnat i ett sådant läge att spelarna har tvingats välja igen, vilket vi i mån vill undvika. Så att kommande sommar kommer vi inte bedriva framtidslandslag på ungdomssidan, utan vi kommer istället fokusera på lite fler spelare i samband med U18-landslagsverksamheten, och vi vill också pusha lite till för 3x3-verksamheten, så vi tror det är ett jättebra komplement till 5 5 spel vi ser runt om i världen att många satsar på, på att spela inte bara 5v5, utan också 3x3. Det kanske tydligaste exemplet på spelare som dubblar 3x3 och 5v5 i världen är Sabrina Ionescu, som kanske just nu är den klarast lysande college-stjärnan på damsidan. Hon spelar 3x3-basket därför att hon är övertygad om att det gör henne till en bättre 5v5-spelare. I Sverige har vi Elin Gustafsson som var med damlandslaget nu inför OS-kvalet i 5 5 och är i högsta grad aktuell för EM-spel 2021. Hon har också ingått i 3x3-landslaget som spelade EM-kval i fjol. Så att med en god planering så är det möjligt att spela 3x3 och 5 5 Från landslagssidan så vill vi ha en dialog med varje spelare om det här. Vi tycker inte att det är lämpligt att man spelar fullt ut 3x3 och 5 5 under en och samma sommar, utan man måste faktiskt prioritera i det här, och det handlar ju om att vi inte ska överbelasta spelarna. Däremot så, så ser vi att 3x3 är framtiden för oss, och vi vill definitivt uppmuntra spelare som kanske inte tar sig hela vägen till ett EM i sommar på 5 5 att istället satsa på en 3x3-sommar. Det är roligt, det kommer hjälpa er som 5 5 spelare och vi kommer fortsätta bygga de här landslagen framåt, och det kommer bara bli en större och större företeelse inom basketvärlden. Och en annan stor och väldigt glädjande nyhet som vi kommer göra i sommar är att vi för första gången på väldigt, väldigt länge kommer spela träningslandskamper på hemmaplan. Det har ju tidigare varit jättesvårt att få till rent ekonomiskt, det har på grund av hur prisbilden har sett ut på, om man jämför boende och logi i Sverige med resor till utlandet, så har det varit ekonomiskt mer fördelaktigt för oss att skicka iväg våra lag till träningsspel utomlands inför EM. Så som priserna har utvecklats, logi och matpriser i positiv riktning och resor i, i negativ riktning så upptäckte vi idag att eh, det är möjligt att göra de här eh, lite träningsspel och turneringar på hemmaplan. Så under sommaren så kommer förhoppningsvis alla våra ungdomslandslag, men i nuläget så har vi väl eh, motstånd klart för tre eller fyra av dem. Eh, det här är ju en löpande planering, men, eh, och de matcherna kommer ske i Södertälje. Eh, de motståndare som vi kommer möta är bland annat Slovakien med herrar U20, Portugal med damer U18 och Grekland med herrar U18. Mer information om de här matcherna och när de spelas kommer man kunna hitta när planeringen blir mer färdigställd, men jag vill verkligen uppmuntra alla att komma och titta på de här matcherna. Det är viktigt för våra ungdomsspelare som inte är i landslagsverksamheten och för alla coacher där ute att att kunna se en match i Sverige på den här nivån och därmed kunna veta hur internationell ungdomslandslagsbasket ser ut, det är ett ovärderligt lärtillfälle som vi tror är värt väldigt mycket på sikt. Någonting som har diskuterats väldigt mycket genom åren, så länge som jag har varit med i ungdomslandslagen, är det här med en spelmässig blågul tråd. Och det är en nyhet för i år att vi för första gången nu försöker bygga eh, åtminstone en inledning till det. Våra förbundskaptener på herr och damsidan, Marco Crespi och Hugo Lopez, har tillsammans med sina staber fått i uppdrag att ta fram grundläggande gemensamma spelidéer. Och det rör sig om ett, eh, ett motion som våra ungdomslandslag ska kunna använda, som också används av våra seniorlandslag, och ett grundläggande försvarsspel. Det här kommer bli inledningen till en, en blågul spelidé, en, gemensam, en landslagsgemensam spelidé som kommer framförallt underlätta för landslagsspelare att eh, flytta mellan åldersgrupper. Sen över tid så kommer våra ungdomslandslagscoacher att vara delaktiga i att vidareutveckla den här och optimera den. Det, tanken är ju inte att det här är ett eh, världsmästar offen, så vi ska inte göra någonting annat, utan tanken är snarare att vi ska bygga någonting gemensamt som på sikt blir en spelstil, ett spelsätt för svensk landslagsbasket. När landslagskortet startar ett läger så har man alltid någonting att knyta an till, man vet att alla som har varit på ett landslagsläger kan åtminstone de här eh, sakerna, och då, då får man ett eh, en möjlighet att börja träning och vidareutveckla träningen på ett lite enklare sätt. Vi kommer också försöka offentliggöra de här spelidéerna och i början kanske implementera dem på våra RIG, diskutera dem med NIU-ledare, men är det så att klubbledare är intresserade av att ta till sig de här idéerna så kommer man självklart kunna få göra det också. Vi vill att så många som möjligt jobbar med med vår spelidé, som naturligtvis ska gå i linje med, med vårt ramverk för spelarutveckling som har kommit de, den senaste tiden. Jätteviktigt att vi förstår behovet av att ha en starkare svensk basketkultur och en sve starkare svensk basketidentitet. Ja, under kommande sommar så kommer våra U15-landslag att eh, byggas och träna, och programmet kommer ungefär att se likadant ut som det har gjort eh, de senaste åren. Det vill säga att eh, våra U15-landslagscoacher följer aktuell årgrupp, årgång, eh, genom RM-spel, genom kommunikation med coacher, genom att titta på regionsammandragningar och Micke Herkel Cup, eh, och det mynnar ut i två stycken U15-landslagsläger. Luleå i början av sommaren och marklägret i augusti. Avslutningen är en turnering i Danmark i mitten av augusti. Från och med nästa år så kommer U15-landslagsverksamheten att behöva byggas på ett annat sätt. Då kommer vi istället jobba mer med lite uppsökande verksamhet, vi kommer bedriva vad vi har valt att i nuläget kalla zonläger på ett antal platser runt om i landet, där coacher är aktuell Eh, aktuell region eller aktuellt område kommer få vara delaktiga och nominera spelare och ha en tät kommunikation med U15-landslagsstaberna, som då mynnar ut i en initial samling på plats ut i eh, olika landsdelar. Från, det kommer, eh, från de här initiala samlingarna kommer vi sen eh, koka ner ett U15-landslag, en lite större trupp med någonstans 24-30 spelare som vi sen samlar till ett längre läger någon gång mitt i sommaren 2021. Att vi går mer i, i riktningen att identifiera spelare och hjälpa till att utveckla spelare under sommarmånaderna än turneringsspel. Vi vill inte spela så mycket matcher med U15, det tycker vi att man ska göra i klubb, vi tycker att man ska spela så mycket basket som möjligt, men vi från landslagsverksamheten vill mer använda U15-landslagsverksamheten som en möjlighet att screena spelare och titta på spelarna och skapa oss en stor bild av det totala underlaget.